Hej på er alla där ute! Välkommen till kanalen! Idag är det teknik som står på programmet. Jag kommer att prata teknik och framförallt teknik kring hur man kan bli så oberoende som möjligt när man är ute och rör på sig i vår fantastiska natur i Sverige. Jag kommer att gå igenom hur det ser ut i våran husvagn så att vi kan ge oss ut och frikampa. Förresten, frikampa, många pratar om begreppet, men jag är inte säker på att alla är klar över vad det innebär när man säger att man ska frikampa. Enligt mig är det så att fricamping står för att man åker ut på inte alldeles avsedda sådana platser. Det vill säga, det är kanske inte någon särskilt iordningställd campingplats. Och det kanske inte är i särskilt stor hårdgjord yta heller. Och framförallt, det finns normalt sett inte någon tillgång till 230 volt ström på sådana ställen. Däremot så bör det vara en hårdgjord yta. Det kan till exempel vara en grusyta som man står på. Och det finns särskilda regler för hur länge man får stå. Om det inte anges någonting annat så brukar det normalt vara 24 timmar. Där får man frikampa. Man bör heller inte ställa ut sina campingmöbler. Eller om man har markiser och så bör man heller inte fälla ut dem. För då räknas det kanske mera som att man har tänkt stå lite längre perioder. Och så är inte meningen när man pratar om fricamping. Okej, och då har vi tagit lite grann om begreppet fricamping. Nu ska jag berätta för er lite grann om hur det kan fungera i en äldre husvagn. Vår husvagn är från 2002, så den har varit med ett tag. Men den fungerar rätt bra och vi är inne på, jag tror att det är 3:e året nu. Och ganska snart insåg jag att här behöver vi göra vissa åtgärder för att det ska fungera bra för vår del. Och det första jag gjorde var att plocka ut de befintliga blybatterierna. Därför att blybatterier är inte riktigt lämpade för uppgiften att laddas ur och laddas upprepade gånger. Ja, man kan ladda ur dem, det kan man, men man kan inte ladda ur dem särskilt mycket. För att vad som händer då, det är att batteriet blir obrukbart. Man brukar prata om att det går att ladda ur ett blybatteri ungefär till 50%. Så det som nu kanske är på de flesta läppar är ju litiumbatterier. Och det är helt annan teknik. Det kan man ladda ur väldigt mycket, någonstans kring 90%. Och de har alltså ett otal uppladdningscykler. Vissa pratar om siffror upp till 4000. Och det är ju rätt rejält. Då skulle jag tro att både jag och vår vagn har skattat åt förgängelsen. Men i alla fall. Så det var det första vi gjorde. Och vi skaffade faktiskt nya blybatterier innan vi hade så att säga tänkt igenom situationen ordentligt. Nu vill jag väl påstå att vi har gjort det. Och nu har vi alltså 2 stycken litium järnfosfatbatterier
på vardera 140 ampere-timmar. Så det blir alltså 280 ampere-timmar. Det räcker ju ett tag, och då med tanke på att man kan ladda ur dem till kanske 90%, så kan ju den som är lite snabb på huvudräkning ganska fort räkna ut hur många ampere-timmar som vi kan ta ut. Men ändå är det ju så att även om man har ett bra batteri, så kanske inte det är det som gör hela lösningen. Därför att till och från kan det vara så att man har någon produkt med sig som kräver 230 volt. Jaha, vad gör man då? Får man strunta i att ha med den då? Nej, det behöver man inte. Det finns lösningar för det, och det kallas för inverter eller växelriktare. Och precis det har vi i vår vagn. Jag kommer att prata lite mer om det alldeles strax. Men jag kan ta en kort beskrivning av vad en växelriktare gör. Den tar alltså ström från 12 volts batterier, eller för övrigt det kan vara annat volt tar också. Men i det här fallet är det alltså 12 volts batterier. Och omvandlar det till 230 volt växelspänning. Därför att ett batteri levererar likspänning. Och så det fungerar inte, utan det måste vara växelspänning. Och som de flesta vet så har vi alltså i Sverige 50 Hz växelspänning. Så det är precis vad den gör. Och vår inverter, den kan leverera ända upp till 3 kilowatt, alltså 3000 watt. Och ja, vad är det då som är något som man verkligen behöver tänka på? Ja, det är att när man drar ut så mycket ström ur ett batteri så blir faktiskt kablarna varma. Och då gäller det att man har sett till att kabelarean är tillräckligt grov. Jag kommer också nämna lite grann om det när vi tittar i själva batterilådan. Men det jag kan också nämna, och det vi alldeles strax ska göra, vi ska kliva uppåt. Vi ska nämligen upp på taket och titta hur det ser ut där på vår husvagn. Därför att gott och väl att man kan ta ut ström ur batterier, men även ur de bästa batterierna så tar ju strömmen slut om man står länge och frikampar, eller om man är ute flera dagar och flyttar sig från en plats till en annan. Så då måste man ju ha ett sätt att ladda upp det. Och om man nu tillhör kategorin som tycker att frikampning är det man ska hålla på med, och 220 volts kabeln lämnar man till och med kanske hemma, då vill det till att man har någonting som fyller på. Och i det här fallet är det ju naturligtvis solceller. Så vi har alltså solceller en solcell som sitter på taket. Vi har flera, men jag är lite osäker på funktionen i den gamla. Så därför pratar jag egentligen inte någonting om den, utan vi pratar bara om den som vi har. Den solcell som vi har, den är på 200 watt. Och en sån här dag när solen skiner så levererar den ganska mycket spänning till batterierna. Nu är det roliga just i det här fallet att den solcell som vi har, den är på 48 volt. Och hur blir det då? Jag pratade ju alldeles nyss om att vi hade 12 volts batterier. Ja, det finns lösningar även i det fallet. Vi har alltså en så kallad MPPT-regulator som vi kör in spänning från solcellen, och den omvandlar då 48 volt spänningen till 12 volt och skickar ut det till vardera batteriet. Så att det fungerar alldeles utmärkt. Så att med det har vi en lösning som gör att vi kan klara oss ganska bra under en längre period. Men det är givet. Har vi lite otur med vädret och
vi får lite sol under en period, så laddar ju naturligtvis solcellen lite mindre. Men det ska också sägas att även molniga dagar så laddar solcellen, dock inte lika mycket. Men det är fantastiska uppfinningar, och det är ju helt enkelt så att ljuset som vi har runt omkring oss, solens ljus och det allmänna ljuset, omvandlas i solcellerna till spänning. Mycket intressant egentligen. Ja, med det så har jag väl gjort en liten kort förklaring om hur det ser ut. Nu ska vi titta lite närmare på det hela, hur det ser ut i själva vagnen, hur det är inkopplat och så vidare. Och vi ska också ta och kliva upp och titta på solcellen på taket. Vi har alltså 2 stycken batterier. Vi ser ett till vänster i bild och ett till höger i bild. Det är från LiTime och jag har köpt dem direkt ifrån Tyskland. Varje batteri är på 140 ampere-timmar, så vi har alltså totalt 280 ampere-timmar, som gör att vi klarar oss ganska länge utan extern ström. Och det är ju det som är meningen när man ska vara ute och frikampar. Lite längre bak där ser vi också en växelriktare på 3000 watt. Också den från LiTime. Alltså 3 kilowatt. Det innebär att vi kan driva ganska kraftfulla elektriska komponenter utan att det är något större problem. Det som kan vara värt att notera, det är att kablarna som är använda är förhållandevis kraftiga, och det beror på att det kommer att belastar man växelriktaren med maximalt uttag, så kräver det nog i alla fall 70 kvadratmillimeters tjocklek på kabeln, och det är precis det som jag har använt i det här fallet. Det sitter också en säkring alldeles strax från pluspolen på det högra batteriet, och sen går det 2 stycken 35 kvadratmillimeters kablar till pluspolen på växelriktaren. Minuspolen tas då från det andra batteriet. Samma sak där, 2 stycken 35 kvadratmillimeters kablar som går till minuspolen. På det sättet är ju tanken att det ska kunna belasta systemet. Att det ska dras från båda batterier på samma sätt. Hur nu det fungerar i verkligheten får vi ta och kontrollera lite närmare. En liten blå historia sitter också här till vänster. Det är den enhet som hanterar den spänning som kommer från solcellerna och sedan portionerar ut det till plus och minus busbar som sitter där, och sedan därifrån till batterierna. Jag kommer också att visa hur det ser ut uppe på taket, så får ni se hur det ser ut när man har satt dit solceller på det sättet. Styrning på den här växelriktaren, det har vi här. Om jag kan visa er det. Där sitter en historia på väggen som man kopplar på och av när man ska ha 230 volt. Fungerar alldeles utmärkt. Här ser vi den här solcells MPPT kontrollen på lite närmare håll. Även där är kablaget förhållandevis grovt för att
vi inte ska behöva ha spänningsfall över ledningarna på väg från solcellen och till det inre och slutligen till batterierna. Ja, då ska vi ta och gå upp på taket så får vi se hur det ser ut. Här kan vi alltså se solcellen. Om jag böjer mig ner så syns jag lite grann här också i hörnet. Och som jag sa så är den på 200 watt. Men 48 volt. Men det hanterar vår MPPT-regulator. Så det är inga problem med det. Ja, då har vi precis tittat på solcellen på taket och konstaterat att det kan säkert vara alldeles utmärkt och det fungerar dessutom alldeles utmärkt också. Och då kanske någon funderar, ja men det där är minsann inte lätt. Han kan sitta och säga här att det där fungerar och så vidare. Och då kan jag säga att ja, det kräver kanske lite granna eftertanke. Men det är inte särskilt svårt. Det som är viktigt, det är väl att ha grundläggande kunskaper kring ellära. Och en viktig detalj som man naturligtvis inte ska glömma, det är att man måste kunna skilja på plus och minus. Det finns ganska många andra bra videor ute på nätet om man är osäker på hur man gör. Så kolla gärna på dem i sådana fall först. Och ställ gärna frågor till mig så kan jag svara efter bästa förmåga på dina spörsmål. Något mycket mer hade jag inte tänkt att vi skulle gå igenom idag. Som vanligt, tack för att du tittat och välkommen tillbaka i nästa video. Hej då!